Paul. Idag ska ni få vara med mig när jag lagar middag. Hur trevligt. Jag tänkte göra råraka. Så jag har köpt lite ingredienser för dig. Och sen så har jag också köpt lite fett och lite ost bara. För att jag älskar att snacksa medan jag håller på och peppar. Och så häller vi upp ett glas vin. Och så har vi dinner day together. Oh my god, lovely. Potatis, popcorn, gräslök, crème fraîche, och lite chips också, bananer för another day, rödlök till rårakan, rom till rårakan, sen har jag fäskat annat. Det här ska vi pre-snacka på. First off, wine, kos. Så häller vi upp lite rödvin, låter vi den. Det här har varit i kylen så det behöver bara bli lite mer rumtempererat. Och medan, eller innan vi liksom gör någonting annat, så hackar vi upp lite fett. Lägger fram lite ost och andas. Jag kom nyss hem så jag behöver bara komma ner varv innan jag sätter igång med middagen. Så känner jag. Alltså jag älskar fett. Vem älskar inte fett? Så då kör vi. Jag måste smaka. Mm. Och jag har fått en dille på bly om någon konstig anledning. Mm. Nu smakar vi. Nu är vi hemma. Nu är vi hemma. Oj, oj, oj. Det här är liksom det jag älskar. Om jag bor ensam också. Man gör exakt vad man vill. Lite fett. Skål. Mm. Jag lägger fram det på den här lilla. Jag funderar på om jag ska köpa en mic. Är det någonting ni tror skulle höja kanalen? Om jag hade en mic liksom. Och typ bättre ljus. Alltså behöver jag bättre kamera? Jag kör ju bara med min vanliga hela tiden. Men ni kanske tänker, vad fan gillar, kom igen. Kom igen. Alltså hur gott är det här? Mm, måste köra. Favorit. Ja, alltså jag kan säga att det här känns så jävla värt. Alltså jag har suttit i ett långt möte. Alltså jag fick träsmak i rumpan. Och jag har så dåligt tålamod. Alltså så här, det är ju om det är att jag... Jag har koncentreringssvårigheter, men... Alltså jag måste rita, jag får så här och kli i kroppen. Och jag fick så literally ont i rumpan. Så jag satt på bussen på vägen hem. Så gjorde det ont i min rumpa. Mm. Jag tror jag var jävligt hungrig. Mm. Men... steget är att vi ska skölja potatisen och sen riva den, för vi ska göra råraka. Det här är skitlätt, typ inga ingredienser, billigt faktiskt. Och så jävla gott. Mm. Jag ska då steka potatisen. Ni som vet vad råraka är, det är ju riven potatis som man steker som en pannkaka. Och sen lägger man på topping. Och den klassiska som jag också ska ha, det är ju crème fraîche eller smetana. Rom, rödlök och typ gräslök. Mm. Ser man hemma. Alltså hörni, jag älskar det här. Mm. Vi börjar med att riva potatis. Eller hur, Ted? Mm. Nice. Riv. Pouring in the potato. Sen hörni, ska vi riva den här potatisen. Och så ska vi liksom svettas ur den lite och salta. Och sen smörstek man det här så blir det magiskt. Alltså har jag dåligt ljus? Kanon. Men, alltså jag behövde det här sen. Och jag behövde det här. Behöver du också det här? Vill du ha den här? Han då? Ja. Min bebis. Det är en korv. Ja, mamma. Okej, potatis. Tar vi den grova sidan. Och jag tycker man kan ha kvar skalet om man inte är superkänslig. För jag tycker bara att det blir lite nice. Lite smak för fan. Jag sätter på ursäkta podden så länge medan jag står och river här. Är det ok eller? Tack. Det innebär då både trygghet på ställer ett det här är typ jobbigaste att bara riva och tråkigt. Så nu har jag fan rivit mycket potatis.
juicy. Nu ska vi göra det här till liksom plättar. Alltså, ni kan få se. Sen medan jag steker det ska jag fin hacka rödlök och hacka gräslök. Och det är liksom that's it. Så det här är snart klar snart. Hur nice, jag är så jävla hungrig. Okej, okay, då brukar jag ha typ en skål där vi lägger the potato. Och den är lite vattnig nu. Så det skulle man behöva bara vrida ur liksom. Look. Oj, nu är det något alarm här. Sådär. Jag hatar också när det är stökigt. Så att alltså jag måste. Jag kan inte laga mat när det är stökigt. Jag måste alltid städa medans. Och alla gör ju på olika sätt. Men jag, nu hällde jag i den sån här. Och så kan man försöka skaka ut lite vatten. Men egentligen, det snabbaste effektivaste sättet. Se om jag kan vinkla ner er. Skitsamma, ni får låtsas se. Jag tar med mina händer och bara trycker. De här är ganska, men den är ganska bra. Det är nice. Så det mesta är ute. Nu ska vi blanda massa salt här i. So that we will do. Salt. Där. Och så kan vi blanda. Blanda. Alltså det är fan nice. Okej, nu är det bara att steka upp det här då. Det kommer bli så fucking nice, ni anar inte. Just det, jag har dammat allting redan. Så hungrig var jag. Så där. Ska vi ha en stekpanna. Så där. Alltså det här är verkligen cookie show with me. Frågan är om ni kommer gilla det här. Jag vet att ni har bett mig typ göra något sånt här. Ingen aning om det här blir fel. Så, nu värmer vi upp pannan. Och jag har sån här flytande margarin, vilket går skitbra. Man kan ha olja eller smör, men det är ju gott med lite smörkänsla. Så det blir liksom smörstekt mer eller mindre potatis. Grejen är att jag tar bara näven typ, plattar ut och så steker vi på. Busar du Ted? Medan nu den steks så fixar vi tillbehören. Och jag fuskar för att jag ska finhacka min lök så har jag faktiskt en asbra manik. Det är en sån här lökhackare. Ted, jag ska ju hålla på med en pipgrej, sorry. Så där, då börjar man med att bara ta bort såklart skalet. Och jag har sänkt värmen nu på stekpannan såklart som inte bränt när jag ska göra det här. Så, jag tar en till. Så bara skär jag upp typ lite så. Lite sådär. Och nu hörni så kan ni se the magic! Alltså det här är så jävla bra om man vill ha finhackat. Så alltid. Så drar man ut den här. Fin hackad rödlök. Perfekt, kan den låta vila där. Nu tänker jag att vi ska försöka vända. Det är det svåra. Så vi ska gassa på lite till. Och sen vänder vi. Oh, that's the scary part. Alltså, jag är så sugen. Det som brukar göra att de håller ihop är ju eller en potatisstärkelse liksom. Ted! Då vet inte, den är inte riktigt klar. Då kan man toppa på lite vin här borta. Oj! Wow. Skål! Det som är viktigt här är att man vill ha knaprig. Så man vill liksom ha en knaprig yta. Men inte bränd såklart. Men jag tror den börjar bli, alltså den ser liksom, den sitter ihop här. Lite lös kanske här, men jag chansar på att det vänder nu. Oh, perfekt! Oj, vad fin den är. Jävlar vad bra den blev. Och som sagt, man kan göra flera, man vill bli, alltså flera rårakor eller man är flera, men jag är själv ikväll och nu är den ganska stor ändå. Jag tror den här räcker för mig. Men nu ska vi steka andra sidan. Sen ska vi toppa. Wow! Smakprov. Alltså, 10 av 10. Jag älskar det här. Jag vet att jag har fram tallrik. Det vi kan göra är att hacka gräslöken.
Okej, hörni, nu är det dags för plating. Som att jag leker att jag är någon jävla masterchef. Hello ladies. Rårakan är klar, tror jag. Alltså, this is perfect. Wow. Okej, nu tänker jag. Fan, ni står ju på kamfräschen. Ska vi ta det sista? Tar jag en sked. En sked med rödlök. En sked med gräslök. Jag tog stenbitsrom. Såklart det är godare med lyrom, men det har jag inte varit med. Nu får ni hoppa ner från stativet som var. Och så tar vi crème fraîche. Som sagt, det funkar också med smetana. Nu blev det crème fraîche. Och man vill inte ha för lätt, det ska ändå vara tjockt liksom. Och bam, tog jag ganska mycket. Och här har vi kvällens måltid. Wow, wow. Vi måste ju ta smakprov tillsammans, såklart. Jag måste gå ut och rasta Ted sen, för jag känner att han skulle behöva lite mer stimulans. Men ja. Okej, nu har jag gjort min råraka. Nu hade jag ju lite röven från när jag lagade mat, men annars skulle jag säga att det passar med vitt vin till det här. Och alltså jag är... Nej! Fina rommen. Jag är så nöjd. Alltså jag måste ta en bild på det här. Wow. Mums. Okej, nu ska vi testa. Varför är jag så stressad alltid? Okej, vi testar kvällens middag. Och hoppas ni tyckte det här var mysigt. Tycker ni lite matlagningsvideos är kul att kolla på, så kan jag göra mycket mer sånt här. Och så kan jag försöka avancera liksom. Och nu, om man vill ha allt på. Nu kommer upp här, för här är bättre ljus. Wow. Oh my goodness. Och det här, alltså jag har cravat det här hela dagen. Förstår ni, jag satt på mötet och tänkte på det här. Jag är fucking geni. Alltså jag kom på att jag skulle göra det här. Det är så satans, satans gott. Jag rekommenderar alla att testa. Råraka. Se till så själva råraken, potatisen, det är mycket fett i. Alltså stek med mycket smör, alltså så här, gör det. Och se till så att den blir knaprig. Alltså är den inte gjord så är det inte gott. Wow. Hörrni, det här gjorde jag bra. Vilken jävla trevlig måltid. Och det är så lyxigt känns det som. Men ändå så, det är bara potatis. Sen blir det ju lyxigt om man tar fin rom. Min hund har summis. Ska vi gå ut och gå med dig sen? Ja, jag är så hungrig så jag ska äta upp det här. Sen ska jag gå ut och ta en promenix med the dog. Men hörni, jag kan skriva receptet i beskrivningen. Men superlätt. Ni såg ju vad jag gjorde. Det är liksom jättelätt att se. Man behöver inte ens följa recept egentligen. Om ni gillade det här konceptet, ge videon en tumme upp, prenumerera, men kommentera gärna vad ska jag laga i nästa ät middag med mig video. Eller laga middag med mig. Laga middag med mig. Hallå. Liksom vilken räck ska jag göra näst, eller ska jag överraska er? Det var så jättegott. Hörrni, tack för att ni kollade på den här videon. Snälla, snälla kommentera vad ni tycker jag ska göra nästa. Ge videon en tumme upp så att jag ser om ni gillade den. Och om ni inte prenumererar, snälla höra. Och det var faktiskt väldigt mysigt att göra det här. Nu ska jag lite snabbt bara, för den här hunden tror jag måste promenera. Så gott det var. Det var så gott Ted. Okej, hörni, tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses nästa video. Och ja. Yeah. Ja. Yeah.